Jobbklyftan mellan inrikes och utrikesfödda den fortsätter att öka. När arbetslösheten bland inrikesfödda nu minskar i spåret av högkonjunkturen så ökar den istället bland utrikesfödda och är nu uppe i 15,4%. Detta trots att regeringen har gjort sitt bästa för att dölja arbetslösheten i olika former av dyra och ineffektiva subventioner, exempelvis extratjänsterna, som inte leder till osubventionerade arbeten. Jobbklyftan den riskerar att slita isär vårt samhälle. Där utanförskap och arbetslöshet är en viktig orsak till en växande otrygghet. Och min fråga går därför till arbetsmarknadsminister Ylva Johansson. När kommer regeringen att agera för att bryta denna växande jobbklyfta mellan inrikes- och utrikesfödda?